Ända sedan 60-talet sover vi runt i vår skenbara värld. Skenbara värld, skenbara värld. Sover vi runt i vår skenbara värld. Ända sedan 60-talet. Ryssland har utmålats som vårt stora hot. Som vårt stora hot, som vårt stora hot. Ryssland har utmålats som vårt stora hot. Sen långt före 60-talet sover vi runt i vår skenbara värld. Skenbara värld, skenbara värld. Så går vi runt i vår skenbara värld ända sedan 60-talet. USA har varit på krigarturné, krigarturné, krigarturné. USA har varit på krigarturné sedan långt före 60-talet. Så går vi runt i vår skenbara värld, skenbara värld, skenbara värld. Så går vi runt i vår skenbara värld ända sedan 60-talet. NATO har sagt att de hjälper oss, hjälper oss, hjälper oss. NATO har sagt att de hjälper oss ända sedan 60-talet. Så går vi runt i vår skenbara värld, skenbara värld, skenbara värld. Så går vi runt i vår skenbara värld ända sedan 60-talet. Och därför så lånar vi ut vårt land, ut vårt land, ut vårt land. Därför så lånar vi ut vårt land ända sedan 60-talet. Så går vi runt i vår skenbara värld, skenbara värld, skenbara värld. Så går vi runt i vår skenbara värld ända sedan 60-talet. Ja, så går vi runt i vår skenbara värld, skenbara värld, skenbara värld. Så går vi runt i vår skenbara värld ända sedan 60-talet. Närmare är bestämt från, jag kommer inte ihåg exakt vilket datum, antingen var det juni eller juli, fjärde tror jag, 1966, så slöts det nämligen ett avtal mellan USA och Sverige, informellt förstås. Att USA sa, ni behöver inte göra någon egen atombomb som ni håller på att fila på sedan 45. Vi står för bomben om vi istället får öva uppe i Vidsel. Så gick det till. Vår skenbara värld, neutrala Sverige. Så, det var inledningen till detta. Melodin gissar jag att ni känner igen, och texten är skriven av mig. Nu skulle det egentligen vara en workshop. Men My Leffler, som är en viktig komponent i detta, insjuknade hastigt, allvarsamt. Som kommer inte förrän imorgon. Så workshopen är framflyttad till på torsdag istället, klockan 11 här. Men vi har sett ihop ett program ändå. Den här sången skulle då alltså ingå, den kommer då ingå i workshopen på torsdag. Konst för livet. När kriminella företeelser legaliseras, då måste vi ifrågasätta och påvisa det som sker. Konst och poesi kan vara en väg framåt, så kallad artaktivism. Och en ännu så länge då relativt okänd form i Sverige är just artaktivism. Där behandlas motstånd som konst och konst som ett medel för att förbereda för det kommande motståndet. Här befinner vi oss mellan konst och aktivism, mellan poesi och politik. Och på torsdag så ska vi föra ett samtal om det kreativa motståndet, där vi alla aktivt ska delta i processen. Här var inledningen av en artikel som det finns många fler av där, som ni väldigt gärna när det här är slut kan plocka mer och ta mer och läsa. Alltså jag blir så fruktad. Det är väldigt torrt här inne. Jag måste få någonting i min mun, så jag kilar faktiskt och hämtar lite vatten.
Jag ska hämta vatten. Jag märker att rösten räknar inte till något bra. Sista veckan i maj och första veckan i juni så var det en gigantisk NATO-övning i Vidsel som ligger bara några mil utanför Luleå. Och i Luleå, dit blev jag inbjuden till ett torgmöte och två stora fredskonserter kopplat till detta. Och i min förberedelse när jag tänkte på detta, att jag skulle vara med om det här, så kom nästa sång till mig. Jag såg framför mig, jag stod på scenen. Ovanför mitt huvud fanns, som inte syntes, plan, drönare och så. Och så kom sången till. Jag står här på en scen och flygplanen passerar och drönarna huserar och jag är full av skräck. Mitt hjärta är en sång men hittar inte orden. Vad händer nu med jorden? Snart kan allt vara slut. Men lyssna nu på oss, jag vet att ni kan höra. Jag vill att ni ska göra ett fredsavtal med oss. Ni spelar detta spel och övar för att döda. Men hela mänskligheten kan förblöda och alltihop ta slut. Tänk om vi kunde se politiker med ansvar för människor alla och envar som finns på denna jord. Ni pratar som fred men krigar hela tiden och ni ska vinna striden och härska överallt. Men kan ni inte se att allt kan gå åt skogen? Låt tiden nu vara mogen att ändra strategi. Ni måste sansa er och inse vad ni skapar. Ett tomrum mot oss gapar. Snart kan allt vara slut. Snart kan allt vara slut. Snart kan allt vara slut. Så, var det med den. Tack så mycket. Artaktivism. Jag har Pirko Lindström. Berg. Lindberg. Jag har Pirko Lindberg i publiken. Som kom upp och berätta för oss om artaktivism. Grunke Meuser. Som hon har varit delaktig i. Jättetrevligt. Så berätta Pirko, vad ni har gjort. Det här är helt improviserat. Jag hade ingen aning om att jag skulle börja berätta någonting här, så att för 10 minuter sen fick jag höra det. Så att jag ska lite berätta om vad vi har gjort i Finland under alla dessa årtionden som det här... Hör ni henne? Ska jag komma ner? Jag trodde det. Mm. Alla dessa årtionden som vi har kämpat mot kärnkraften i Finland. Och nu naturligtvis så har ju den här... Det här kärnvapnen också kom in i bilden genom att vår regering steg för steg försöker knuffa in oss i NATO.
Och tyvärr så är motståndet ytterst litet. Men det som vi då hittade på här för en 20 år sedan var att vi knöt an till gråterske traditionen i östra Finland, i Karelen. Så har man haft en tradition av att man klär sig svart. Man är stum, man bara gråter. Man kan gråta så det är lite så att det låter kanske lite som en melodi eller någonting sånt. Men annars är det, man är stum. Gråterskorna är stumma, bara uttrycker sin sorg. Och då, den första gråterskeaktionen vi hade i Finland var att vi gick till det ansvariga ministeriet. Det var inför det här Olkiluoto-trean. Så hade vi, var vi helt svartklädda och vita i ansiktet och så bar vi på stenar. Vi hade ganska stora stenar som vi bar i famnen som barn. Och så grät vi över de här, över barnens framtid naturligtvis i symbolisk form, så var det ju de som var i våra armar, de här stenarna. Och de här byråkraterna som ställde upp sig framför oss, så de började då genast med att ja, men det är så bra med kärnkraft och det är till landets fördel och vi kommer alla att bli så rika och lyckliga när vi får mera och mera kärnkraftverk. Och istället för att besvara någonting så var vi bara tysta och grät sakta. Och då kom de liksom fullständigt av sig. Så att de bara stod liksom till sist med hängande armar och stirrade på oss. Att det liksom, vi gick inte, vi kunde ju inte liksom ta till oss det som de sa överhuvudtaget, utan det var på ett emotionellt plan. Det var djupt nere i känsloplanet som det utspelades. Medan deras var uppe här någonstans i höga höjder i översta skiktet av hjärnan, det här blä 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 i det här teknologsnacket. Så att det där fick vi ganska bra ut i tidningarna. Så att uppmuntrade det, så fortsatte vi det med det här groteska grejen. Och så hittade vi på någonting verkligt, verkligt häftigt. Vi fick en ny riksdag 87-88, någonting sånt. Och då hade ju Tjernobyl hänt 86, så att en massa människor var hemskt misstänksamma mot kärnkraft. Och när den nya riksdagens högtidliga öppnande ägde rum, så gick vi svartklädda upp på läktaren i Helsingfors, i den här granitborgen som vi har mitt i stan. Och vi var ungefär 30 stycken. Och innan dess så hade vi skrivit slogans mot kärnkraften på näsdukar. Att det var liksom ett kvinnligt sätt att reagera på det här. Vi hade skrivit nej till kärnkraft, ja till förnybara energiformer och så vidare. Mycket vackra näsdukar i olika färger och en del spetsnäsdukar och så här. Så vi hade 200 näsdukar med oss i våra kassar. Vi har 200 ledamöter i riksdagen. Och så satte sig talmannen där nere och slog med sin klubba och öppnade då den här riksdagen. Då började vi gråta uppe på läktaren. Alldeles sakta startade vi med det här gråtande. Och sen talmannen började titta upp och så slog med klubban. Tysta uppe på läktaren. Och då började vi gråta mer och mer och mer, så att vi började tjuta. Och så gick vi fram till den här balustraden och så kastade vi de här näsdukarna ner på de här nya riksdagsledamöterna. Och på pressbilderna så var det jättevackert när man såg en svartklädd kvinna och den här näsduken lämnade hennes hand som en vit duva. Det var väl vita nog de flesta. Det var dövackra pressbilder. Och så hade vi TV sådär snett mitt emot, så att allting kom i TV som första nyhet den dagen. Och det kom som första nyhet i hela landets press. Och talmannen slog om och om igen med klubban och vi bara grät och grät. Och så kom två förskrämda vaktmästare och började liksom riva och rycka i oss. Och det var en i vår grupp som ännu hade lite kvar i sin kasse av näsdukarna, så sa hon till honom, jag ska bara kasta dem här ännu. Så tog han henne i nacken, du ska inte kasta någonting mera här i detta hus. Och då det där, så rusade vi sen ut därifrån och ingen stoppade oss. Så att vi grät hela vägen ner i den där ekande trappan. Att vi var, läktaren ju högt uppe, så att det blev väldigt eko, så att det bara hördes hela vägen ner. Och sen stod vi plötsligt där ute på det där utanför riksdagshuset och ingen hindrade oss, så att vi bara vandrade iväg därifrån och gick och äta lunch. Men det som hände efter det här var ju att det blev väldiga säkerhetsproblem.
arrangemang. Så att när vi sen nästa gång inför det här Olkiluoto 3 så hade vi tänkt att ha någon sorts demonstration, så då måste vi ha vanliga banderoller under våra jackor, våra kavajer, som vi hade tänkt plötsligt ta fram så här, för att det var då det där, så kollade allas väskor och så här, så att det blev väldigt, väldigt säkerhet kring det här riksdagen. Men att i alla fall så fick vi då igenom det här. Så det här har vi nu gjort då som gråteskor, och det vet jag nog till finska folket, alla vet vad gråteskor är för någonting. Och de vet att gråteskorna står vid gravar och gråter, så det har med döden att göra. Sorg, död. Så det är det här som fortfarande är fortfarande kvar i Sydkorea, i olika Sydkorea. Ja, jag vet inte om det mera finns i Karelen, det kanske inte längre finns, men att i alla fall var det nu den. Och sen har vi där, efter det så har vi haft sånt där att vi går svartklädda med flor, vi har svarta flor. Så då vandrar vi ibland på riksdagshusets yttre trappa av och an och demonstrerar i all stillhet på det sättet. Men att nu är det ju det med hela situationen i Finland att den grupp som jag tillhör, Kvinnor mot kärnkraft, är ju på upphällningen. För vi har inga unga människor med där. Så hur länge ska vi orka hålla på? Så att tyvärr så ser det mycket, mycket dåligt ut med den där både sån här konstaktivism och all annan aktivism i landet. Tyvärr. Så att det skulle ju behövas unga, kreativa och energiska krafter. Men hur gick det med det där som ni hade underkläderna? Då blev det nej till kärnkraften. Det var 93. Det blev nej den gången. Men sen höll de ju på med sitt mullvadsarbete igen, så att 2002 så fick de ju igenom det här Olkiluoto 3. Men när ni kom igenom? Nej, de kollade inte, för att vi hade dem liksom med skärp. Och sen kavaj på, så de kom nu ändå inte liksom träva över våra kroppar, utan vi kunde nog komma in på det sättet. Ja, så att det här är vad vi har, bland annat vad vi har gjort. Och sen har vi klätt oss, vi har haft lite sådana här teateraktiga saker också, som att vi har klätt oss till städerskor. Och så har vi kommit med kvastar och skyfflar och borstar och till Olkiluoto kärnkraftverk och sagt att nu tänker vi städa bort det här kärnkraftverket. Och då kom polisen och tog oss, och så hamnade vi i rättegångar och saker. Men också efter den aktionen så skärptes det så att man kan inte komma i Olkiluoto närmare än, är det 10 eller 15 kilometer. Så är det spärr. Det är omöjligt att komma närmare, så det leder till mer och mer sådana polis. Polisvälde är allting, att det är liksom odemokratiskt också i det avseende att det är liksom hemlig anläggning, ett kärnkraftverk. Men det visar ju att de tar era aktioner på allvar. Alltså att de ja, no, det gör de väl i och för sig, men att det är ganska intressant. Ja, det är kanske förbjudet att ta med sig näsdukar i riksdagen. Ingen har försökt sen vi gjorde det, tyvärr. Ja, så att inte det är så mycket mer jag har här att berätta, att det var nu närmast det här med det här. Ja, okej. Okay. Ja. Tack snälla. Ja. Teta. Ja, det blev lite förkortat program på grund av att My inte är här. Jag vet inte om du har sagt det. Du har sagt det. Att det är framflyttat på torsdag klockan 11. Precis. Men det var ju planerat att precis efter workshopen så skulle Hiroko ha en performance. Och eftersom att vi gärna vill ha det i samband med den här programpunkten så flyttar vi fram den också, så att det kommer vara precis efteråt. Och då behövde du, hur var det nu med stolar? Ja, jag börjar. Du börjar? Ja. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Shoppen. Krigastråt, krigastråt, ni går på krigastråt. Krigastråt, ni går på krigastråt, ni går på krigastråt, ni går på krigastråt. Sluta! Sluta nu att kriga och lägg ner era vapen, drönare och missiler. Sluta! Sluta nu att kriga och lägg ner era vapen, drönare och missiler. Hyckleri, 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 nu kör med hyckleri. Hyckleri, nu kör med hyckleri, nu kör med hyckleri, nu kör med hyckleri. Sluta,
Sluta nu att ljuga om vad ni gör. Alla människor ni förgör. Sluta! Sluta nu att ljuga om vad ni gör. Alla människor ni förgör. Rösta ner, rösta ner, rösta ner, ni måste rösta ner. Rösta ner, ni måste rösta ner. Ni måste rösta ner, ni måste rösta ner. Rösta ner, rösta ner, rösta ner. Ni måste rösta ner. Rösta ner, rösta ner, rösta ner. Ni måste rösta ner. Rösta ner, rösta ner, rösta ner. Ja, det var allt. Välkommen tillbaka. Hej då. Det vi var en del av är en slags artaktivism. Och de som ska leda er i den här processen är Hiroki. Hiroko. Ja. Och Stina Bengts från Artister för fred som kommer alldeles strax. Och sen så kommer Pirko Lindberg och gör ett inhopp här också. Så att vi börjar väl. Ja, vad är Stina? Stina kommer. Ja. Vi hoppade Stina kanske. Nej. Nej. Kommer vi börja utan henne? Hur går det? Ja, men jag stänger dörren. Gör så. Låt föreställningen börja.